För några veckor sedan så besökte jag Asian Post Office i Stockholm där Robin Ogesta då visar hur man gör deras signaturdrink Thai Basil. En otroligt populär drink som har serverats över 100 000 gånger där de senaste 2 åren. Så det är ju väldigt många som tycker om den. Och med det så kommer ju också en stor efterfrågan på att då lära sig receptet. Och det fick vi göra även om vi inte fick någon insikt i hur man gör 2 av de avgörande ingredienserna. Thai basilikasockret och kokosskummet. Och i den här videon så ska vi fokusera lite grann på just kokosskummet. För jag, precis som jag såg att flera av er gjorde, tog mig hem här till min hemmabar och började laborera lite grann för att få till ett skum som ligger någorlunda nära verkligheten i alla fall. Och jag tycker att jag någonstans har träffat rätt här. Om inte det här är skummet de gör så är jag väldigt, väldigt nära. Och det är precis det receptet som jag vill dela med mig av till er då. När man ska göra ett skum i en sifon så är det flera liksom avgörande faktorer för om det ska bli bra eller inte. Dels så behöver det du häller här i innehålla någon form av protein eller hög fetthalt. Så man skulle kunna jobba med äggvita eller gelatin eller för den delen grädde eller som vi ska göra idag, kokosgrädde. För jag tyckte att skummet jag smakade på det var väldigt gräddigt så jag tror inte alls att man jobbar med någon form av gelatin eller äggvita eller så. Så vi utesluter allting som är proteinrikt och fokuserar på det som är fett istället. Om vi kollar på vanlig vispgrädde så brukar det ligga på runt 40% i fetthalt. Kokosgrädde är betydligt lättare och ligger närmare 20%, så att det är liksom en lättare produkt på det sättet. Och eftersom att det är ett kokosskum vi ska göra så kommer jag ändå fokusera på kokosgrädden och hoppas på att vi ska kunna vispa upp det till en bra konsistens i här. Och när jag laborerar då med det här skummet så liksom märkte jag att om jag bara skickar i de här burkarna med kokosgrädde eller kokosmjölk eller någonting annat som smakar liksom mycket kokos så fick jag inte till någon bra konsistens. Det blir bara rinnande vätska liksom, jag kunde inte binda upp det överhuvudtaget och då tänkte jag att det måste bero på att fetthalten är för låg. Och då slog det mig att till vardags när jag har liksom kokosgrädde i kylen så är det alltid så att den har separerat sig när jag plockar fram den. Så jag får liksom röra upp det med en sked. Och då tänkte jag då att om jag istället tar och liksom gröper ur det översta lagret och utesluter vätskan som ligger kvar här i botten så borde jag ju få en fetare grädde. Och på så sätt lyckas bättre med att binda ihop det i den här sifonen sen. Så det är precis det vi ska göra nu. Och du vill liksom att kokosgrädden ska ha lagt sig. Så här. Kolla. Så här vill jag att det ska se ut. Den ska liksom, det ska ligga som ett tjockt lager på toppen. För det är precis det vi vill åt sen. Och vi kommer få hålla oss till 2 burkar idag. Även om vi kommer att måtta upp med en våg då i vikt hur mycket vi får ut. För det är lite avgörande sen för när vi ska söta hur mycket socker vi ska ha i. Och det är ju inte hela världen om det kommer med lite vätska nu. För det här är en väldigt, kolla här. Det är väldigt tjockt, liksom. Det är en tjock textur. Så det kommer till och med vara ganska svårt att röra ut det här. För du vill ju inte att det är för tjockt. Du vill ju inte att det är kokosfett, liksom, vilket är 100% fett. Utan du vill att det är någorlunda lättarbetat. Så få med lite vätska där till att börja med. Och häll nu inte ut överbliven vätska. I alla fall inte riktigt än. Det finns flera grejer som vi kan göra med den också som är absolut relevanta för att göra drinkar hemma. Så, då har vi burk 1 där. 217,5 gram. 480 gram vart det totalt. Och kolla här nu. Det är en väldigt tunn och med en lite klumpig vätska som är kvar i. Vi ställer den åt sidan. Och så ska vi se om vi behöver använda den här för att få rätt liksom, textur på den totala smeten här. Men först då så ska vi skicka på 48 gram socker, vilket är 10% ungefär av den totala mängden här. Där har vi det. Och då är det ju så här att Thai Basil är ju i sig en ganska syrlig drink. Så vi vill ju ha lite sötma på skummet. Och dessutom så vill vi ju lyfta smakerna. Vilket vi då gör med hjälp av lite socker. Så det handlar inte om att det här ska bli supersött på något sätt. Utan bara att vi liksom vi smaksätter lite kan man säga. Och så rör vi ut det. Kolla här, det är en helt annan konsistens nu. Det börjar bli liksom, det börjar bli som en smet så här, kolla. Och det är precis så här vi vill att det ska vara. Vi tillsätter lite av den här vätskan. Och här är det inte jättenoga liksom med mått och sånt, utan snarare att ni får den lite lätt jobbad. När sockret löser sig. Smakar av. Jag tycker det är bra. Det räcker med 10% socker.
smaka av. Vill ni ha sötare så går det alldeles utmärkt att tillsätta mer, men här har vi någon slags sweet spot. Och nu då så ska vi få ner det här i sifonen. Och nu kan det vara viktigt att tänka på hur stor själva sifonen är. Det här är en 1 liter, vilket betyder att vi kan fylla den med max 1 liter. Om du har en halv liter, ja det säger ju sig självt, då är det max en halv liter som gäller. Överfyll inte sifonen, för att det kommer göra att du inte kan få till ett bra skum överhuvudtaget. Därför att du kan inte få in tillräckligt mycket gas som kan lufta upp det här. Om du dessutom går in med alkohol här, vilket man skulle kunna göra för att smaksätta det här, så ska man också komma ihåg att alkohol bryter ner skummet i sin helhet. Vilket också syra gör. Så om man till exempel tillsätter limejuice för att bygga lite fräschör här, så kan det också bryta ner skummet. Så det är flera faktorer som påverkar. Och skulle man också uppleva att skummet blir lite löst, då kan man ställa in sifonen i kylen. Så kommer det bli lite kompaktare utav det då. Så, nu är den fylld här. Jag tycker det är bra textur på grejerna och det är alla förutsättningar för att kunna lyckas med ett bra skum här. Och våga laborera lite grann. Våga göra den lite lösare, inte så mycket tjockare för det blir svårapplicerat. Men testa att ha i lite mer av den här vätskan här. Och skulle du ändå få lite vätska över nu så kan du spara det här, söta upp det ännu mer. Och så har du en fantastiskt bra piña colada mix att använda till den drinken. Kan passa på att nämna innan den här skruvas på. Det behöver sitta en packning här i så att inte gasen läcker ur. Och det låter ju självklart, men det är så lätt att den trillar ut i disken eller något och så glömmer man den. Och då pyser gasen ut och så blir det ingenting. Man tätar till ordentligt här nu och nu ska man komma ihåg att verkligen inte överdosera patroner för att det blir sånt otroligt tryck. Jag tror det stod 30 bar eller så, vilket är 3 gånger mer än i ett lastbilsdäck. Och skulle man slarva och få den här att explodera, ja då kan ni tänka er själva att det blir farligt på riktigt. Så att 2 patroner är max i en sån här 1 liters behållare. Och ni hör när gasen går i. Ni skulle också höra om den läcker ur, så det är ingen fara i det här fallet i alla fall. Patron nummer 2. Och nu är det viktigt att skaka om den här så att liksom vätskan verkligen får en chans att komma i kontakt med gasen. Görs med fördel över en diskho. Lyssna på konsistensen här nu. Så vill du ha det. Det ska vara en rinnande konsistens, men det ska ändå vara väldigt tjock. Så tjock som möjligt skulle jag säga för att lyckas lättast. Nu är det ju sanningens ögonblick här. Där har vi skummet. Det är inte konstigare än så. Jag menar 2 ingredienser, kokosgrädde och socker som man löser upp. Skicka ner i en sifon med så mycket av kokosfettet, om man får kalla det så, som möjligt. Blanda ut med lite av vätskan om det behövs. 2 patroner och sen så är det bara att spritsa ut. Och se till att vätskan är lite kall också. Dels för att det är godare med ett kallt skum och dels för att ni lyckas bättre genom att använda en kall vätska för att skummet blir mer kompakt. Och kolla på det. Det är liksom supertjockt. Precis som man vill att det ska vara. Det ska sätta sig bra uppe på drinken. Jobbar man med äggvita och sånt till exempel, då får man ett lite rinnigare skum. Men om man jobbar med grädde eller kokosgrädde som i det här fallet, då kan man få det riktigt kompakt. Och smaken är ju klockren. Precis som man vill att den ska vara. Lagom söt, mycket luftig. Kommer passa perfekt till drinken i sin helhet. Nu kommer jag lägga en vecka eller 2 på att försöka förfina då sockerlaget som är smaksatt med basilika. Och sen kommer jag tillbaka hit, leverera det och sen så kan vi montera hela drinken i sin helhet. Och jag hoppas att det här avsnittet har varit till nytta. Om det har varit det, trycker ni på like, kommentera här under. Och om ni inte redan gör det så skulle jag uppskatta om ni prenumererade på den här kanalen. Så hoppas jag att vi ses i nästa avsnitt.